geschickten Ström flyter ut över landet. En ström av synd och fördärvelse som truer de tusen igen i bygd och by. Och Gud hjälpe den som finner det för gott och åpne detta djävulske maktverk. För han vannärer sig själv och vill brännmärke fin själ. I det samme slog hon armene runt mig och jag følte hennes mun mot min. Umoral! Søppel! Gift! Som om en rose åpnet sig. Grådig som en sulten tigger kaster sig över en rätt tillslängt mat, grep jag henne. Nå fick lystne lov till att bränna.